Du ute i mörkret? Ja, vad gör du själv ute i mörkret? Olle, Eva, känner ni henne? Ja, nu känner jag henne. Hur är det? Jo, det är bara bra. Är du själv? Ja. Jo, det är bara bra. Jag blir lite rädd där nämligen för att jag råkade huset överfall för ett år sedan. Och jag tyckte det var lite roligt. Gud, men gud vad hemskt, men det är ändå starkt att du vågar prova. Det är väldigt mörkt. Ja, precis. Men vad för dig hit den afton? Ja, när jag ska till mina föräldrar och tiden. Så att, ja, du kanske har lust att hänga på? Ja, men gärna. Ja.